Alexander! Hej Hanna! Hej! Vad pirrigt att höra dig sjunga den här låten. Var nervös, den är lite knepig. Jättenervös. Den är lite knepig den här. Ariana Grande själv kan säga ut och svaja lite när hon kör den här. Jag känner mig som en nervös, klumpig pappa som ska ut en julklapp. Och, är det en klänning som är rätt stil och passar? Och är väldigt, känner mig lite dum för att det var en svår låt. Och du... Vet du vad? Du gör ändå ganska bra, men den här är svår. Jag vet inte, det var inte ditt absolut bästa, men du är min favorit. Du gör så mycket bra, så jag liksom hoppades på... jag vet inte, jag blir lite fumlig här nu. Det är lite speciellt för mig det här. Alltså, jag skulle säga så här. Det finns lite i det du säger, men jag tycker att första del, tills du kom till den här wailingen, det var jättebra, men det var inte så bra som det brukar vara. Men sen när du kom den här wailingen, då var det som att någonting släppte i dig. Och när sticket kom. Ja, exakt. Där var då vaknade, då så kände vi igen Hanna, då kom självförtroendet och då drog det på. När det gäller dansen så tycker jag att du kan liksom vara lite mer distinkt i dina rörelser, om vi nu ska bara gå in på det, för det kommer du behöva göra mer. Vad rädd jag var när jag skulle ge bedömningar. Det var väldigt svajigt och det var väldigt otajt och du sjöng inte i rätt pitch i början. Vänta, i början, för det är väldigt svårt att höra med när man bara har en bas. Men jag ska säga, du har fått beröm utav oss under hela din resa, och det skulle vara med en stor sorg i mitt hjärta att inte just du står på Globen. Ja. Det kommer ta igen där på Globen. Det kommer ta igen.